Välkommen till den lättsamma podden Let Me Know om den amerikanska rockgruppen Kiss med Marco och Bernt. Nu kör vi! When the storm is raging, we dance in the rain. When the storm is raging, we dance in the rain. Thunder and lightning won't put out our flame. We'll dance in the rain till sun is shining again. Hallå allihopa och välkommen till inte Bernt pratar Kiss på söndagarna, inte Marco pratar Kiss på söndagarna, utan vi alla får vara med i podden Let Me Know. Och det här kommer bli ett fantastiskt avsnitt där allting började med ett Destroyer-omslag 1976. Och idag, herregud vad den här podden kommer att ta oss. Jag är alldeles till med trasorna. Jag slänger över ordet till min vän och kollega Marco Rovinen. Alltså, du får berätta. Vilka har vi fått med oss? Bara berätta. Innan det är det jäms. Det är det jäms som vi har i studion här. 2 stycken av dem. Gitarristen har vi inte här. Hon har kanske varit ute och festat eller så, jag vet inte. Men hon var inte med på Kiss-bluesen i alla fall, så att hon kanske inte har något så mycket att berätta det. Men du är ju lite till det efter giget igår som vi var och såg Kiss-tribut. Och du var ju som en 12-åring där innan du fick träffa bandet och en meet-and-greet-biljett helt gratis också. Jag försökte ju skärpa till mig här om veckan när vi varit inbjudna och få gå på The Gems release party. Då försökte jag skärpa till mig, för jag menar det funkar inte med en farbror i medelåldern som liksom blir alldeles till sig trasorna över ett nytt, häftigt, hungrigt hårdrockband. Och hur många band har vi som består av tjejer som verkligen spöar skiten ur alla killar? Det borde finnas mer, så mycket kan jag säga. Men det finns en del i Sverige faktiskt som är duktiga tjejmusiker. Och lite svängig, men det är kanske inte lätt, för finns det fördomar, våra gäster Gernicka och Emble? Säger man Emble eller Emily? Emily kan du säga. Emily, okej, ja. Finns det fördomar i rockbranschen mot tjejer? Ja, men tyvärr skulle jag säga fortfarande en del. Det blir bättre och bättre. Det blir det. Och framförallt tror jag så här, ju större man blir som band så får man mer och mer respekt typ. Men det är ju helt klart en bra bit kvar tills vi har helt jämställt liksom. Man är alltid lite underdog som kvinnlig musiker. Man måste alltid bevisa sig vara mycket bättre än alla andra och sådär för att folk ska ta på allvar, vilket är rätt störigt. Men det kanske också i vårt fall gynnar oss, för vi är jävligt hungriga, precis som du sa. Och vi har jobbat väldigt hårt på att alla ska vara alla är väldigt starka i sina olika positioner så att säga. Så att, det gynnar ju oss att vi har känt behovet av att överbevisa folk. Ja. Och det releaseparty som vi var bjudna på
då var det så pass enkelt så det var ju liksom kvinna efter kvinna efter kvinna som kom upp på scenen och gjorde sin grej. Och jag tycker att det är så grymt. Det var inte liksom att man var, vi hittade ingen schysst violinist, vi fick ta en kille. Nej, ni fixade allt det här. Men nu ska vi se. Ni är 2 med idag. Ni är 3 på omslaget. Ni var 4, 5, kanske 27 på scenen i Stockholm för ett par veckor sedan. Hur många är ni egentligen? Vi är 3 stycken. Och det är jag, Emily och Mona som är grunden. Ja. Vi har faktiskt även där tänkt på Kiss. Ja. Vi 3 är Paul och Jean och vi är väldigt nöjda med det. Ja. Efter allt vi har varit med om så känner vi att det är väldigt svårt att hitta folk som har verkligen jobbar bra med och har liksom en sån här fin dynamik. Och det är både respektfull liksom, arbetsrelation och vänskap. Och det är väldigt unikt. Vi har alla spelat i många band innan så det vi har hittat tillsammans vill vi hålla hårt i. Ja. Och då är det läskigt att släppa in någon ny liksom på alla premisser, alltså att de får göra allting. Men vår idé är att göra precis som Kiss och många andra stora akter, att alltid ha en hired gun på bas. Men drömmen är att ha en permanent hired gun så den också kan få vara en del av familjen, trivas, bli respekterad och ha en fantastiskt rolig arbetsplats. Och so far så har vi haft massa olika faktiskt under 2023 som testat med oss och alla verkar gilla den idén. Men också att man är ärlig från början och säger liksom att det här är vad vi förväntar oss av er. Liksom. Och det är ju ett jättestort jobb att vara ett band. Att spela är typ bara 5% av att vara ett band. Så att det är också, jag tror att det är många som tycker det är skönt att bara få komma in, gigga och sen inte behöva ta något större ansvar. Så vi drar The Gems-lasset gärna. Och, Men det är ju lite som Kiss har varit. De var ju en grupp och sen började hända grejer. Medlemmar gick och kom. Och vi har ju haft då Eric Carr som först ersatte Peter Criss. Och han var ju en medlem, men det kändes ju när man tittar tillbaka så var han väl en hired gun som alla har varit. De musiker som har varit därefter. Och senaste var ju Erik Singer och Tommy Tejer. Och det märker man ju på besluten. När det är viktiga intervjuer och sånt här, då är de inte med. Eller så är de väldigt tysta och inte säger någonting för de har inte någonting att tillkomma med. Så att ibland kan det ju funka, för dem har det ju funkat alldeles utmärkt. Ja. Vi hade räknat ut dem alltihop efter sista den här farvälturnén som de hade med Peter Criss och Case. Då var ju många som sa att nu är det slut. Men sen har det ju fortsatt hur många år som helst tills det naturliga slutet kommer, att det funkar inte riktigt någon gång bra. I framtiden. Så att med Paul så var det väl, rösten började ta slut där 2005, 2004, 2005. Och sen har det ju kraxats. Och det var ju bara synd för min del att han inte kom på de här hjälpmedlen han hade lite tidigare.
För att mig spelar det ingen roll att han har hjälpmedel, för att jag vill ha helhetsshowen, att den låter bra. Inte att det låter kraxigt och sånt där. Det är inte roligt. Men det är det. Ni låter ju inte kraxiga. Nej. För jag har sett Garnica låta lite krasslig en gång när hon var på, nu ska vi se, var det AC/DC Machines? Ja, det var ju ett helvete. Det är därför jag känner med Paul, mitt hjärta brister, för att alltså, att förlora rösten är bland det läskigaste som kan hända en sångerska eller sångare. Och det året 2018 så upptäckte jag ju fonationsrör och jag gick till logoped. Jag filmade ju mina stämband under ett helt år och fick liksom massa bra hjälpmedel som har gjort att jag blivit starkare i rösten idag och hanterar och turnerar utan att tappa rösten och sådana saker. Så att det var ett av mina svagare stunder och jag skäms faktiskt när jag tänker på det, men det är också en del av utvecklingen att våga säga nej när man är sjuk och sådär. Och det gör jag ju med tjejerna nu. Vi är så fina mot varandra att det finns en sån respekt att man är ju ingen maskin och att man blir sjuk ibland och då är det bättre att faktiskt ställa in än att göra bort sig som jag gjorde på AC/DC Maskin. Nej, du gjorde inte bort det, men jag förstod inte riktigt det här tipset du fick ut en bandmedlem, jag säger ingen namn där, att du skulle dra lite whisky där. Det förbättrar ju absolut inte stämbandet. Nej, man säger så. Jag fick så faktiskt samma tips på Kiss Cruise också, för då, alltså när man eller de gångerna vi har varit över i USA så, alltså ventilationen där fuckar ju upp allting. Och då på den tiden festade vi rätt mycket, så då var det också så här whisky, wow. Och sen så, alltså alkohol torkar ut stämbanden, så nu vet jag bättre. Men man har fått allting. Nej, för jag satt och tänkte på det. Vi träffade ju er och jag gav faktiskt er en kram faktiskt då. Ja. Efter det gigget, för att jag tyckte så synd om dig och du tackade. Det var jag och Clifford och sen var de här AC/DC Machine-killarna. Och vi satt och pratade och det var synd och sånt här, men det var en bra show i alla fall tycker jag. Och jag själv hade ju kommit hem från var det USA, nu ska vi se, det var från Indianapolis. Jag hade varit på Kiss Convention, så jag var rätt så slut själv i huvudet också när man var där, men det var en bra konsert ändå, en bra fest. Ja. Jag var med och arrangerade en konsert 81. Det fanns ett hårdrockprogram som heter Heavy Metal Heaven, mest känd för att ha hostats av Anders Tegner, men även en del andra människor. Och det där tjänar man inga pengar på. Och då hade vi flera kompisar som spelade band. Så att, vi fick förslaget att vi helt enkelt ha en stödfest för föreningen. Heavy Load, Attack och lite annat löst folk. Men varför jag tar upp det här överhuvudtaget, det var att en av sångarna i ett band som jag ska låta vara anonymt hade fått tipset, för där var stämbanden lite sådär si och så. Han fick tipset att gurgla med eter. Oj, det är rätt farligt det där. Det låter... Men vad började allt det här med hårdrocken för er? För som ni är ju kvinnor, det brukar inte vara ofta så att man är så här jättehårdrockig när man är ung. Jag har inga fördomar, men det man jag upplevt, det brukar vara med Carola och allt möjligt och sånt här. Men det kanske fanns också, men det kanske kom någonting annat. Vad satt på väggarna i flickrummet? Hur började allt sammans för er båda? Men jag tror liksom för mig var det så här att men jag har nog alltid kanske varit lite så här pojkflicka, som man brukar säga. När jag var liten så liksom hade jag Mowgli-frisyr, för jag ville så gärna vara Mowgli i Djungelboken. Och, Det är så här, grabben, alltså. Spana in farsan här. Var nöjd med allt som livet ger och allting som du kring det ser. Glöm bort bekymmer, sorger och besvär. Var glad och nöjd, för vet du vad? En björntjänst gör ju ingen glad. Var nöjd med livet som vi lever här. Varthän jag än strövar, varthän jag än går, står djungel och snår kring mina spår. Jag älskar bin och deras bon, för honung är ju min passion.
Och vill du av myror få munnen full, så ta en titt under sten och mull och kanske smaka på dem. Äta myror? Det är världens käk. Kittla dödsskönt i kistan. Älskade Mowgli. Och sen när jag blev lite äldre, kom in i mellanstadiet, så liksom fick jag ärva så här stora hoodies och så här prasselbyxor av min kusin som var kille och några år äldre. Och så gick jag runt i det och så lyssnade jag på hiphop och tyckte det var super nice liksom. Here I am in the place where I come let go. In Miami, the bass and the sunset low. Every day like a Mardi Gras. Everybody party all day. No work, all play, okay? So we sip a little something, leave the rest to spill. Me and Charlie at the bar running up a high bill. Nothing less than ill when we dress to kill. Every time the ladies pass, they be like, can y'all feel me? All ages and races, real sweet faces. Och sen någonstans på högstadiet så upptäckte jag liksom, alltså jag kollade på det här programmet Voxpop som gick på tv och då var det liksom en topplista med de bästa musikvideorna just nu, och det var liksom en vecka då där Linkin Park kom med In the End och slog ut Markoolio som jag älskade, och jag var till en början ganska sur på Linkin Park, men sen kunde jag inte låta bli att ändå erkänna att jag tyckte den låten var ganska bra. Så faktiskt liksom, det blev väl där, för Linkin Park har ju både liksom metal och rap i sin musik, så det blev en sån där perfekt liksom locka över mig på rocksidan musik liksom. Och jag spelade gitarr precis som jag tränade fotboll, alltså jag gjorde lite allt möjligt, och när jag började lyssna mer på rockmusik så började jag liksom öva med gitarr, för jag ville lära mig de här låtarna, och ja, alltså elgitarren vågade jag inte röra, för det var en sån här typisk grej. Det fanns inga andra tjejer i min omgivning som spelade elgitarr, så jag trodde kanske typ inte ens att det var ett alternativ för mig liksom. Och så blev det som en så här, jag tror det var en kompis till min mamma som sa så här till mig: gud, du är jätteduktig på gitarr, tänk vad coolt om du skulle spela elgitarr. Och jag bara, ja, va? Nej, det går ju inte liksom, jag är ju tjej. Alltså, jag kommer ihåg att jag verkligen tänkte så, men att det samtidigt typ liksom växte ett intresse i mig av att, ja men, kanske en lite kul grej att gå emot normen och testa det här med elgitarr. Så det gjorde jag, och sen blev det ju, ja, sen var det kört liksom. Men när kom trummorna då in i livet då? Ja, det var inte för senare faktiskt. Jag gick musikgymnasie, spelade elgitarr med instrument, och det var hela mina tonår var bara elgitarr liksom. Och sen flyttade jag till Stockholm direkt efter gymnasiet och jag skulle hitta band och allt det där, och då hittade jag ett band som hade gitarrist redan. Jag hittade en annons där de sökte gitarrist, men när jag ringde upp så hade de redan hittat den, som visade sig vara Mona Lindgren faktiskt. Men då sökte de istället trummis, och jag var ju så här bara sugen på att lära känna folk. Jag precis flyttat till Stockholm liksom och bara ville etablera mig där, så jag bara, men jag kan några trumkomp liksom man har lärt sig i skolan. Och sen gjorde jag en audition, och jag tyckte inte det gick bra alls, men tydligen hade det varit någon trummis innan mig som hade varit ännu värre, trots att jag inte, knappt kunde spela själv. Men jag fick någon så här liksom, jag fick någon känsla av att jag ville klara det här, så jag ville, fan vad kul det hade varit liksom att kunna lite trummor typ. Så då satt jag hemma och övade lufttrummor och kom tillbaka till en andra audition och typ satte låten. Jag vet inte, sen dess har det typ bara varit trummor istället, för det var så kul, så jag bara fastnade totalt liksom. När du gjorde den där audition där, gjorde du mycket så här rockposer då som övertygade om att hon måste vara jäkligt bra då? Jag vet inte. Trummis rockposer. Jag minns bara att så här, det var jobbigt att klara av en låt. Jag hade ju ingen liksom trummis-kondis överhuvudtaget då. Att spela 8/8 på hi-haten i 3 minuter var ju så här fruktansvärt jobbigt typ. Men att man liksom, och det roliga var att Mona var faktiskt den som så här, hjälpte mig
lösa trummor typ, alltså så här, hon satt med mig i repan och så här, jag tror det är så att man ska spela baskagge samtidigt som man slår på cymbal, bara okej, det ska man nog liksom, ja. Alltså så här, så hon var ett jättestöd, men jag vet inte, alltså någonting såg de i mig och kanske i kombination med att men att man klickar som personer och sådär liksom, men på den vägen var det med trummor. Funktionsmässigt, jag menar, vi som har sett de videor som du har lagt ut, jag menar, man ser kärleken mellan dig och trummorna, så att det är liksom, det är inget att snacka om. Det är bara... det är väldigt kul. Jag blev tokkär liksom. Det var jag vet inte, mina gitarrer var bara dammiga. Jag hade inte rört dem flera månader för jag hade bara övat trummor liksom. Men är det inte lite coolare att vara gitarrist än trummis egentligen? Nej. Jag hade en ganska stor, jag genomgick en ganska stor identitetskris där, med att just vara van vid att stå längst fram på scenen till att hamna längst bak. Och jag kommer ihåg att jag verkligen så här, men gud, är det någon som ser mig? Alltså, för det kändes inte som att jag syntes liksom, och hela den här grejen med att så här, växa in i en annan roll rent liksom. Ja, på releaseparty såg man inte dig första låten. Nej. Det var så mycket rök. Nej, men så jag man också. såg inte dig till stackaren där. Det är ju sällan lampor där bak, men det på något sätt har jag väl, ibland kan jag bli lite trött på att aldrig få bra livebilder typ, men annars så lösningar på G. Ja, men exakt, det kommer liksom. Nej, men på något sätt växte jag in i det. Ja. Jag tänkte att det där får ni ju så att säga öva på och se till att Emily kommer antingen högre upp, längre fram, eller att man hittar ett udda ställe på scenen som ingen annan har tänkt på. Det finns ju den varianten också. Ja. Men får jag backa tillbaka lite grann till din uppväxt, Emily, för att det som jag hör är att det fortfarande saknas kvinnliga förebilder inom musiken så himla mycket. Ja, men och det är liksom, det är bara det enkla rätta svaret typ, för jag tänker också att så här, ju fler band det blir, desto fler nya band blir det. Alltså det är ju en sån liksom, och när jag gick på högstadiet så, i en väldigt liten småstad, så här, det var liksom, när jag började spela elgitarr så hade det kunnat bli så att jag hade blivit utstött för det, eller att jag blev cool, och jag hade turen av att jag blev cool liksom när jag men det hade kunnat gå vilket håll som helst, för att jag var liksom först, och så fanns ju då Avril Lavigne. Det var också en så här, det var någon jag verkligen tyckte var häftig också, som, det var väl kanske enda liksom inspiration jag hade där, att men det finns ändå någonting, men det fanns inte mycket liksom. Men hon var väl lite punkig i början utav sin karriär. Var hon inte det? Lite klädd så här, lite skater. Jo, men exakt. Jag hade ju också slips över t-shirt och liksom testa den där stilen. Vad var det för designgrej? Vad slips var för ett... okej. Det började jag gå loss i pappas garderob liksom. Ska du införa det igen nu eller? Alltså vi har ju med slipsar på turné, det har vi, men av andra anledningar nu. Vi brukar klä ut oss lite till jazzgubbar ibland när vi tröttnar på att vara snygga. Fan. Ni har ju fortfarande er image. Jag hoppas att ni inte lyssnar utan att ni ser den här. Därför att det är jättenoga att påpeka att det här gänget, där gick någonting sönder. Och det här gänget har ju det gemensamt. De har uniformer, de har dräkter. Och det är liksom inte att ni går upp i slitna t-shirts eller ser ut som ni kommer direkt liksom ifrån en 3-dagars fest, utan ni är verkligen så här kommer vi, kolla på oss. Och det är inte helt vanligt bland de manliga band som jag sett. Många är så här, 3 dagars fest, vi går upp på scen och så hittar man det som ligger överst i tvätthögen. Vi tar det, det är ingen som märker något. Men en fråga när jag har de här dräkterna, de är ju inte för att vara sån, men de är ju väldigt utmanande kvinnliga former. Man ser ju väldigt tydligt att här står det någon
man måste ju vara väldigt självsäker om man ska ställa sig upp i en sån här brottardräkt eller vad man ska kalla det för och rocka loss med. Va? Det måste ju vara väldigt mycket pondus i er att våga stå där med den där dräkten. Men det, Alltså, de är ändå väldigt så här designade för att vara, liksom, framhäva våra former som vi vill och sådär. Ja, det har jag noterat eftersom jag jobbar ju med grafisk formgivning. Så jag har ju noterat hur på Guernica när hon står där att det går så här ränder och de är designade på ett speciellt sätt för att framhäva vissa saker. Det har jag sett. Och Ja, jag älskar det. Jag tycker det är skitfett. Det är en del av det som hjälper en att gå in i rollen som nu ska jag stå på scen. För till vardags är varken jag eller Emily så här, ja, men ingen av oss är sådär behov av uppmärksamhet. Men när vi står på scen, då äger vi den jävla scenen. Och då får du liksom hela kittet av superhjälte-vibe med liksom extra allt och ja men du vet. Så det är, för mig så hjälper det jättemycket att bara switcha över från den här supernervösa tjejen till att nu står jag här och äger det här och look at my body. Jag vet inte. har du, Jag är väldigt stolt över det. Jag har liksom fått typ. Men har du den dräkten om du har haft tjafs med mannen din och sånt där och han kommer hem, har du den dräkten på att visa att nu är det jag som bestämmer vad skåpet står då eller? Nej, jag borde nästan ha det ibland, alltså, eller väldigt ofta önska att jag hade det självförtroendet som jag har på scen. Den personen som man är när man är på scen, att man hade lite mer till vardags faktiskt. Men jag tycker det är viktigt att man har på sig saker där man inte känner sig som alla andra i publiken. Det är det jag älskar just med Kiss, att man ser att det här är ett band och de har liksom försökt och det är en ansträngning och vi är ju långt ifrån att ha den ekonomin eller budget som vi skulle önska att ha, men man gör det man kan med de medel man har. Som nu håller vi faktiskt på att sy upp nya superhjältedräkter. Aha. Och i Thunder Mother så var det ju vi som hade det, för att vi hade ju en person som gärna ville hålla sig till sitt gamla vanliga, så hon sydde upp saker som redan såg ut som det hon hade, medan vi tre hade enhetlig look, speciellt på Black and Gold-skivan. Det var det många som... Det kommer jag ihåg. Just så att, och sen så tycker jag att alltså, nu, jag och Emily är typ nästan lika långa, eller jag vet inte, det här kan vara en konstig side-note, men jag känner att är man en större tjej, eller vi är över 1,70 båda två, då tycker jag att man ska liksom äga den kroppen. Alltså man får äga den man är. Nu är jag stor och man är kvinna. Oj. Ja, du är kvinna. Ja, precis. Ja, men jag tycker det är bara gött att kunna framhäva sina kvinnliga former, och framförallt då om man jobbar med en designer som kan hjälpa en ta fram typ, ja men jag vill framhäva min midja eller liksom whatever. Jag menar, Paul Stanley är ju helt öppet bröst. Jag vet inte, man gillar väl att göra sig fin. Han hade väl inte slagit igenom om han hade kommit nu med den där håriga bringan. Då hade väl folk buat. Men på 70-talet gick det alldeles utmärkt att ha en hårig bringa. För att det var ju han och Burt Reynolds och alltihopa. Det var ju hårigare än hår. Det var ju Amazonas överallt, om man säger så. Ja, Så det här är önskat att det var fler som inte var för coola för att bry sig. Förstår ni vad jag menar? Att det här... Ja, men det känns som att vi går emot normen rätt mycket genom att vi faktiskt har en genomtänkt look och kommer vilja köra på det. Ja. Och den inspirationen har vi ju verkligen fått ifrån Kiss, skulle jag ändå säga. Alltså, väldigt 100%. Mycket i alla fall. Vi snikar ju in den redan i Thunder Mother. Ja, men hur gick det för Guernica där? När upptäckte du hårdrocken där då? Men alltså, eller var du också en hiphop-tjej? Nej, jag var nog mer pop eller vet du vad, jag var hiphop, pop och R&B-tjej. Jag hade Thunder hade jag inte, det fanns inte så freudisk slipparna. Men jag hade Spice Girls på mina väggar när jag var liten. Självklart. Såklart, och jag älskar ju det här med att vara i grupp med brudar, och jag har 3 systrar, Emily också, nej du har ju bror också, men i alla fall att man liksom, jag tycker det är skitkul att kunna göra det för andra, för att som inom rock och allt det här, jag hade inte initialt så många förebilder som var kvinnor, så att när jag var liten, så jag har lyssnat på allt möjligt hela min uppväxt, men jag var nog placerad i pop, R&B, hiphop-facket.
Liksom, även om jag under högstadiet sa till, jag minns att jag blev lite så här nyfiken på punken. Och då sa jag det till min pappa och så köpte han Ebba Grön och Imperiet skiva. Och de var så här skittaggade. Men jag gillar inte begränsningarna av att se ut på ett visst sätt. Så det där pallade jag typ en vecka. Det här med nita. Men jag bara kände att det var för begränsat. När man är ung så tror man också att är du punk, då är det bara punk du ska lyssna på. Och jag känner mig liksom kvävd av det. Så jag bara, visst jag gillar ju det här. Men jag orkar faktiskt inte begränsa mig på det här sättet. Och det är det ni har gjort också med att ni har tittat på män och tänkt, det där kan vi göra mycket bättre själva. Så att, vad fin du är. Ja, men, det måste vara så, herregud. Jag ser ju liksom på, jag har 2 barn. Från början så var det 2 tjejer, en vart det fel, så att jag har en dotter och en son. Och jag ser ju liksom hur pass mycket båda de här diskrimineras enbart på grund av att de antingen är tjej eller trans. Och jag tycker det är så himla viktigt att stötta alla. Många killar mår skit också, men jag kan inte lösa allas problem på en gång. Men därför så tycker jag att inom musiken och inom rocken överhuvudtaget så behövs det så många kvinnliga förebilder. Och jag menar, ni är hyfsat unga nu, men tittar man på Spice Girls till exempel, som en del kanske då bara säga, men det är ett hopprep, det är ett förskoletjejband. Nej, de har satt så mycket avtryck i musik, image med mera under åren som har gått. Och det är så många kvinnliga musiker som har dem och har haft som sin förebild. Och jag anser att ni är minst lika viktiga som kvinnliga förebilder. Så att liksom ha det som ett mindset hela tiden. För varje gång som ni går upp på scen och visar hur tuffa och hur bra ni är, så kommer ni inspirera andra tjejer att vara tuffa. Så att jag kan inte prata tillräckligt mycket om det, men det finns säkert en podd för det också. Men jag bara undrar om det här är en motivationspodd här. Att man ska få Nej. Jag kan lägga till en kvinna som jag såg upp till rätt mycket. Och det var Gwen Stefani. För att den första No Doubt-plattan köpte min stora syster och tog med hem. Och så lyssnade jag på den och tyckte den var svincool. Så Gwen Stefani har alltid varit där. Men jag tyckte hon gjorde ett väldigt bra jobb med att blanda punkska då, med pop och hiphop. Så hon har ju verkligen kunnat göra en sån crossover både med hur hon såg ut och liksom hennes kläder och sånt. Så jag gillar väl det, att kunna vara, att man får lov att vara den man vill vara när man vill vara. Ja. Var du med i fanklubben där? I No Doubt? Ja. Nej, gud, jag var för liten. Jag har aldrig varit med. Okay. Jag har aldrig varit med i någon sån här riktig fanclub, även om Spice Girls skulle väl varit det då. Men... För det är ju en Kiss-driven kille som har drivit den, som heter Patrik Larsen. Han drev den klubben, No Doubt International Fan Club då. Och jag gjorde hans medlemstidning och den kom väl ut, var det 10 eller 12 nummer någonting innan det var problem med någonting där då. Så att så den har du inte läst överhuvudtaget och hans historia. Han åkte ju med bandet i början väldigt mycket på deras turnéer och lärde känna dem och festa, och det var väldigt mycket roliga bilder som är helt backstage, och han var god vän, men sen skar det sig på något sätt alltihopa tyvärr, som det kan hända ibland och sånt där. Men får jag bara fråga, när kom Kiss då in i era liv? När upptäckte ni det? Jag kan börja. Ja. Nej men Kiss är ett sånt band som man har känt till alltid. Men ingen i min familj lyssnar på Kiss. Utan min familj har varit med Beatles och liksom andra band. Så när jag började liksom gå lite mer all in för rocken, vilket jag började med 80-talsgrejen någonstans i slutet av gymnasiet. Och började umgås mycket med folk som var slisare, som det kallas. Sådana här pudelrockare och sånt. Då började jag liksom tänka, upptäcka Kiss lite mer. Men jag måste säga att det var först på när vi väl körde Kiss Cruise
som man blev helt frälst. Så att jag har blivit ett fan på äldre dagar och verkligen uppskattar allting. För initialt tyckte jag det var lite svårt att förstå att jag gillade musiken. Men jag förstod liksom inte hur imagen gick ihop med musiken. Vilket hade man varit född på och liksom sett dem på 70-talet, då hade det ju varit mera chockerande. Medan för mig blev det lite som, jag tror folk kanske känner med Ghost, att det är väldigt snäll musik och så ser du så hemskt, eller förstår du vad jag menar, att det blev som en sån liten disconnect för mig, för jag tyckte ju de ser ju verkligen eller så här, de ska se hemskt ut, men musiken är ju inte alls så. Så att nu allt det där har jag ju liksom accepterat och älskar, men ja, det dröjde några år. Men tyckte du att de såg läskiga ut? Alltså? Nej, inte läskiga. Läskiga är fel ord, men kanske... Men just att de skulle framstå som väldigt hårda och tuffa. Liksom, alltså såhär, okay. Jean och du vet så. Och så bara... Nej. Så, alltså, fattar du? Okay. Jag tänker nästan, ska man se ut på det sättet kan man ju nästan vara dödsmetall eller black metal eller whatever liksom. Men, vilken period utav Kiss hörde du först när du lyssnar? Var det 70-talsskivor eller 80? 70-talsskivor var det nog framförallt. Men sen så tänkte vi i Thundermother göra en cover, och så då lyssnade jag igenom typ allt. Och jag gillar även jättemycket från 80-talet, så att för mig är det nog lite så, jag gillar rätt mycket allt möjligt. Ja. Nej, men alltså, jag tror första gången jag ens introducerades för Kiss, det var när någon ställde upp i Sikta mot stjärnorna som Gene Simmons. Jag tyckte han var så otäck. Alltså jag var livrädd. Jag vet inte hur gammal jag kan ha varit då, men jag var rädd för ganska mycket när jag var liten, ska jag lägga till. Men i alla fall så tyckte jag det var superläskigt. Men sen så har man ju liksom, alltså så här, Kiss är ju liksom så mycket mer än sin musik. De är ju ikoner och alltså så här, de har ju alltid liksom, jag tror ingen människa kan missa dem. Oavsett om det är att man ser en Kiss t-shirt på H&M eller liksom, ni vet så. Men sen när Linkin Park hade hjälpt mig över till den rätta sidan så att säga, eller vad man nu säger. To the dark side, så det heter. Ja, då blev jag ju så här, då ville jag upptäcka all rockmusik liksom, och jag upptäckte Iron Maiden som jag blev superkär i, Van Halen, och även lyssnade jag på Kiss. Och det var väl mer att jag fastnade mer för andra band som Iron Maiden och sådär, men Kiss var liksom också med i det där. Liksom jag tror i mitt flickrum satte mest Maiden-affischer, men också liksom typ så mycket olika band jag kunde. Alltså, ni vet, jag hade så här små bilder bara ur en tidning. Jag satte upp allt jag kunde hitta. Liksom. Det här är Marco, det här är det moderna sättet att göra. När vi gjorde det så var det feta affischer. Ja, det var ju stora affischer som att... Ja. Men jag hade några sådana, men det var liksom, jag samlade på mig det jag kunde liksom. Och sen var det ju alltså sen åkte jag och såg Kiss 2008 på Stadion i Stockholm. Jaha.
För det var också en grej, jag var hungrig att se band live liksom. Som fortfarande gick att se live. För det fick man ju också inse att så här, nu är det många band som fortfarande turnerar, men det finns också några band som inte gör det längre, som man aldrig kommer ha fått se liksom. Typ Van Halen. Och så att de band som kom till Sverige försökte jag verkligen se. För man insåg ju också att det kanske inte är så lång tid kvar liksom. Nej, men så vi köade där utanför stadion och vi sprang in på musikhögskolans buskar och kissade, och det visste jag ju inte sen att det skulle bli min skola några år senare. För då hade du inte gått dit och kissat, utan då hade du gått någon annanstans. Hon pinkade in reviret. Markerade så katter gör så här. Ja, nej, men och sen kom vi väl hyfsat långt fram där, och det var ju jättecool konsert. Men jag vet att jag också tänkte då att Paul Stanleys röst kanske inte var på topp där liksom. Det tuppade sig ganska mycket, och han trampade snett också någon gång med stöten där. Och, men man insåg ju att de var gamla, och jag kommer ihåg att jag var så tacksam efteråt att gud, att jag har hunnit se dem, typ så liksom. Man kan ju backa tillbaka i tiden och titta på, ta bara Beatles. Beatles fanns i 7 år. Ja, det var inte många egentligen som hann se dem. Nej. De prånglade ut 13 album, men fanns i 7 år. Och det är sånt här som man i efterhand bara tänker, va? Eftersom vi pratar fortfarande om dem precis som att de är ett levande band. Ja. Och idag så finns det ju så många band som har överlevt decennier tack vare, i vissa fall så har man bytt medlemmar, i andra fall så har man haft perioder som man inte varit så stora, och sen så har det hänt någonting som det liksom bara brakar igång. Och ni är ju så att säga en kraftigt stigande stjärna, så att jag bara tänker, hur långt kan ni gå? Så tänker vi med. Nej, jag skojar. Men vilket år är du född, Emmy? Jag är född 89. Du är 89, och var det din första Kiss-konsert? Ja, det var det. Okej, för det var min äldsta sons första. Han är 93 då, så han var med en pappa där och så. Nice. Så han har väl sett, har vi satt och vi räknat till 6 stycken i alla fall. 5 eller 6 stycken Kiss-konserter har han sett och följt med. Och det roliga med honom är att jag lyssnar ju väldigt varierat. Jag kan lyssna på black metal och allt möjligt, och jag kan lyssna på jazz. Jag är väldigt så här italiensk disco, bara det är härlig stämning, så att det är väldigt varierat. Och han har ju blivit likadan, men han är väldigt extrem i de här extrem musik. Då är det så här, vad fan har du hittat för något på YouTube? Jag förstår ingenting. Men sen kan man tycka, men kanske inte är så dåligt ändå, så att det finns någonting. Så att han brukar följa med på konserterna där. Vi har varit inne på det här med Kiss Cruise. Och jag hade inte kopplat ihop då, förrän Marco, den vänliga människan, säger till mig, vet du om att The Gems, 3 medlemmar från The Gems var med i Thunder Mother, och de var med på en Kiss Cruise? Och jag bara, va? Var de? Kan inte ni berätta om liksom hur kom ett band från Sverige och få spela på en Kiss Cruise och bli typ världsberömda i Kiss-kretsar? Jag är så imponerad och jag är så nyfiken. Snälla, berätta. Ja, men hela Kiss-cruisen känns lite som en saga. Alltså det var ett sånt himla äventyr liksom. Vi anmälde oss väl till en sån här tävling. Vår manager gjorde det. Ja, så var det. Vår nuvarande bokare gjorde det utan att vi visste om det. Så kanske det var till och med. Det är så man gör. Ja. Nej, för vi kände nog inte ens till tävlingen så. Men sen så hade vi helt plötsligt då gått vidare till de här topp 10 som då publiken kunde rösta på. Och då fick vi en liten sån här, wow, det här vore ju kul. Det här vill vi göra såklart. Så då boostade vi ju den röstningen så mycket vi kunde liksom. Men ni hade ju några starka anhängare. Ett jättestort fan utav er. Ja, jo men det hade vi väl. Ja. Hon gick ju ut överallt på dessa Kiss-grupper som fanns. In och rösta. Jag kommer ihåg det. Fan vad hon bombade om det där. Jag vet inte hur många gånger jag själv gick in och röstade också där. Och hoppades på att det skulle bli vi som vann. Ja, men det var ju väldigt spännande. För vi blev ju astaggade på det här liksom.
Det var innan vi kände John och Raja. Ja, jag kommer Minns du att vi träffade dem? Ja. Vi lär känna dem på... Vi spelade på Sabaton Open Air. Och vi hade så signing session efter gigget. Och John och Raja kommer upp och snackar. Jag minns du och jag snackade med dem, Emelie. Vi bara... Och så då hade de precis gått ut. Eller... Nej, då hade vi fått reda på att vi kom med Kiss Cruise. Men det hade kommit ut, så då kunde vi liksom... Men de kom bara fram så här, vet ni någonting här? Och vi bara, ja. Herregud. Då kan jag tänka mig hur Raja varit där när hon stod framför er. Ja, det var superhärligt. Ja. Vi blev sjukt glada när vi fick reda på att vi hade vunnit liksom. Så iväg åkte vi. Men jag tror alltså också precis som Gernika var inne på det här, att så här, att få uppleva Kiss Cruise och liksom känna den här liksom samvaron som finns liksom worldwide med alla Kiss-fans. Det fick också mig att börja gilla Kiss mer liksom. Det hände någonting då med ens Kiss-intresse liksom. Jag känner att jag blev helt hjärntvättad på båten, om jag ska vara helt ärlig. Men på ett jättehärligt och fantastiskt sätt. På bästa hjärntvätten ever. Ja. Att det är ju bara konstant Kiss överallt. Och alla människorna är helt fantastiska. Alltså att man bara... Där kände man sig hemma. Bara, här vill jag vara. Det här är nice. Ja, det har jag sett på bilder, Gernika, i bubbelpoolen med många utav mina vänner. Har jag sett det. Det har hängts ut på olika grupper där det sitter en förfriskad kvinna och ser så glad ut och alltid. Gud vad jag hade kul. Men det var inte kul att gå av båten dagen efter. Vi fick så sjukt mycket sådana gröna margarita shot. Men det var jag och Emelie som körde hårt hela den cruisen. Och vi hängde med alla. Vi njöt. Kommer du ihåg någon utav Kiss-fansen som var där? Ja, Henrik skriver jag mig ibland. Henrik Bengtsson, Trollhättan. Han har jag lite kontakt med fortfarande. Ja. Slätta människor. Ja, men precis, Henrik, han skriver till mig ibland, och jag kommer ihåg när jag släppte någon låt, han bara, gud, det har verkligen sånt Paul Stanley-uttryck. Jag bara, jag vet det. Men alltså typ, och sen Jan och Raja har ju blivit vänner. Och, det var ju men gud, det är ju de där amerikanerna. Vad sa du? Ja, vi lärde känna lite amerikaner också. Ja, men det var ju ett helt gäng från Sverige, vilket vi inte hade så här räknat med. Men det var ju jättekul. Ja, hade ni inte räknat med att det skulle vara så mycket svenskar på båten? Nej. Vi var inte så insatta i. Ska till Bahamas liksom. Eller från vi ska till Bahamas. Okej. Ja. Kommer ni ihåg Patrik Ek? Ja. En kille med långt hår. Väldigt trevlig och sympatisk med allt. Patrik, jag har ju han la upp den bilden på min födelsedag nu nyligen. Jag var väl också förfriskad då, men då hade jag ju Paul Stanley-sminkningen och står där och posar. För att vi fick ju det också av hon tjejen som sminkar på båten. Hon tyckte, hon väljer ut ett av banden, de här nykomlingbanden, och gör det gratis på dem. Och då tyckte hon bäst om oss. Så då fick ju alla vi bandet varsin sån sminkning. Men han är ju superstöttande och jättetrevlig och liksom så. Om jag glömmer någon nu så är det inte för att, du vet, det är svårt att komma ihåg namn och sådär. Men jag kände bara att alla vi träffade var fantastiska. Ja, du sa ju själv att champagnen flödade, så att det är inte rätt med namn då. Det var nog margaritas faktiskt. Men anyways. Ja, de är farliga. Söta och goda, livsfarliga grejer. Så sätter man pang i huvudet efter ett tag. Så. Alltså de Kiss-fans som jag har träffat under de åren jag har varit, vad ska man säga, aktiv, de har alltid varit så himla goa, fina, och alltså jag menar, jag är inte ens artist, utan jag är bara en vanlig jävla dödlig människa. Men de som jag har träffat har ju varit så fina allihopa. Ja. Jag vet inte hur det är med andra bands fans, för Kiss-fansen duger jättebra för mig, tackar. Det är more than enough. Men jag måste säga att det var ju verkligen något speciellt med Kiss Army-gänget. Alltså. Jag tror vi alla blev verkligen positivt överraskade av den fina stämningen och liksom gemenskapen som man kände där. Och man insåg ju ganska snabbt också att så här, alltså så här, visst, de är för att se Kiss, men det är typ inte det finns så mycket mer, att det är liksom att träffa varandra och att bara gå in i den här liksom världen på något vis.
Och det var så himla fint. Och få Men uppleva att ni spelade väl 2 gig har jag för mig, va? 3 var det nog till. Var det 3 till och med? Ja, vi körde 3 gig. Aha. På den här lilla barscenen. Det var så himla lågt i tak. Jag kommer ihåg att Gernika bara, jag får jobba lite med King Kong-poser och så här, hänga i taket liksom. Men Nej, fick ni inte en publik som fastnade rätt så bra för er där också? Men det kändes som att vi liksom, och vi var nog rätt taggade på att också så här, gud, nu ska vi visa vad vi går för. Och vi har alltid varit sådana, om vi får en chans, då tar vi den. Vi har aldrig liksom, vi skulle aldrig slarva bort en sån möjlighet någonsin. Liksom. Så att vi körde ju verkligen all in alla 3 kvällar liksom. Var det liksom att det smögs in lite Kiss-covers här och där, eller? Hur gjorde vi med det? Det kommer inte jag riktigt ihåg nu. Jag tror inte vi gjorde någon Kiss-cover. Däremot så året efter blev vi bjudna på förfester till cruisen. Och då spelade ju vi med All-Star-bandet. Då körde jag kanonen var det här Kissfest? Som ni var Ja, med precis. på? Vi blev ju även väldigt bra vänner med de här några amerikaner. Vad heter han? Neil och Brian. Jaha, Neil och Brian som har det här Kiss America-bandet. Och de är typ så här bankmän, jag vet inte. Men de vill gärna flasha med sina pengar i alla fall. Och de bjöd ju dit oss och så till att vi spelade på förfesten. På Hilton i Miami. Och så. Det var en jättekul upplevelse. Men då fick vi spela med All-Star-bandet. Och All-Star-bandet bestod ju typ av Ace Frehleys band. Jaha, det var det, okej. Ja. Så vi spelade, vi fick gigga med dem. Och sen har jag tror båda bröderna Kulik var där. Så de har man ju också sett det liksom alltså där. Så det var jävligt häftigt. Men vad tyckte ni om Kiss Cruise? Var ni på alla spelningarna och tittade också på Kiss och på Unplugged-spelningen och deras indoor-spelningar och andra band? Såg ni? Vi såg Unplugged, vet jag. Jag såg inga inne på teatern för att det var lite oklart. Vi fick inte det. Nej, det var liksom, man var tvungen att ha biljett till det och då kände vi att nej. Så jag vet att jag kände att så här, då är det bättre att de platserna går till alltså folk som har köpt biljett till båten liksom. Men man stötte ju på dem ändå lite. Jaha, okej. Ja, vissa gjorde man ju. Men vi såg ju dem byta på pooldeck också. Ja, det var ju Unplugged, den såg Det är en plagspelning. Är det en plagspelning? Ja, men den såg vi ju. Den tyckte jag var väldigt charmig och fin. Och just att de bjöd upp liksom alla gamla medlemmar som var där. Och det var riktigt coolt. Men var det på samma kryssning som Ace Frehley var med på? Och då bjöd de upp Ace Frehley och så kom Bruce Kulick också upp på... Jag för mig att det var sånt väl? Det var ju rätt så magiskt ögonblick. Ja, det var ett magiskt ögonblick ni hade där. Nej, men det var jätte. Och det var en Q&A med Gene Simmons också väl? Ja, de hade ju massa aktiviteter. Vi fick ju säga hej till, eller alltså där i artistloungen så kom ju dels Ace, och han var inte så intresserad men vi fick en bild med han. Men jag minns att vi satt och käkade och så kom Bruce Kulick. Nej, Doc McGee, eller vad heter Doc? Okej. Alltså vad heter han? Manager? Ja, Doc McGee. Ja, precis, så ni vet vem jag pratar om. Ja, Ja, men precis. Han kom och sa hej och han är ju också en legend liksom. Så det tyckte jag var jävligt fett. Och sådär. Så att Men ni fick ingen utav Kiss-gubbarna som förutom Gene Simmons eller Paul Stanley som kom fram och sa, eller Erik Singer eller... Jo, Erik Singer har vi en kul historia med. Jaha, vad gjorde han? Ja, men det var ju den här kvällen då när vi hade fått Kiss-sminkningarna där. Så att, och då körde vi då, Gernika var Paul, för hon sjunger. Och jag fick ju då Erik Singer-sminkningen, eftersom jag var trummis. Sen jag och Gernika, vi hamnade ju i den här artistloungen varje kväll. För det fanns ju liksom en liten jammhörna där. Med så här flygel och lite kajong och lite akustiska gitarrer. Så vi satt där och jammade med några från andra band som spelade sådär. Hade skitkul. Och så var det en kväll när... Erik var ju där, förlåt. Ja, fotografer. Ja.
Nej men så Andreas Karlsson hängde vi med sista kvällen. Och då började vi jamma lite. Och då, ja men vi körde lite. Sen plötsligt kommer det in någon och liksom, jag vet inte, tog över jammet lite tyckte jag. Ja. Jag tyckte han var lite störig. För det var så här, jaha ska du bestämma? Lite ADHD-aktig om man säger så. Ja men det var så här, nu kör vi den här låten. Och så kom det in jättemycket folk. Och jag liksom bara, jaha, ja, vi kör den här. Och så körde vi Beth bland annat. Den tycker jag om, den låten. Så det var lite mysigt så här. Och sen Spelar du piano då eller cajon? Cajon. Och sen så plötsligt kom han fram till mig och bara, kan jag få spela cajon lite? Och då kände jag bara så här, ta den bara. Nu drar jag. Jag var lite så här. Låt mig få bromsa lite grann här. Jag skulle bromsa. Jag hör liksom direkt det här som jag försökte att ta fram tidigare under det här samtalet. Och så hör jag helt plötsligt då hur det kommer en kaxig snubbe. Och nu är det här min tolkning. Så säger, flytta på det, Emily. Jag ska spela. Alltså liksom... där satte du fingret på. Det var lite det, för jag var också enda kvinnan som satt i jammet och spela. Annars var det liksom snubbar. Så då kände jag också, jag tänkte faktiskt den tanken. Men ta och stört bort den enda kvinnan här och liksom lite så. Jag blev lite stött och så gick jag iväg. Då kommer just Erik fram till mig, fotograf Erik. Och så sa han så här, du har precis jammat med Eric Singer, hur kändes det? Och jag tänkte bara, herregud, det var ju han. Jag kände inte igen honom utan sminket. Men jag hade hans smink. Så jag måste ju ha framstått som den konstigaste fangirlen ever. Som är helt så här, lite dryg. Vad har jag för sminkning på mig? Jag vet inte. Men det var ju han såklart. Och då fattade jag ju direkt varför. Det är klart han kommer att ta över jammet. Och då var det ju ganska kul att ha spelat Beth ihop med honom. För det är ju faktiskt, alltså det är ju inte hans låt. Det är ju men det är ju han som kör den nu liksom. Men då gick jag också tillbaka till honom lite senare och hälsade. Och då sa han så här, sorry I took the cajon from you. Och jag bara, det är lugnt så här. Så tog vi en bild. Då var det lugnt helt. Ja, exakt. Nej men alltså så här, någonstans känner jag väl så här, det är ju hans kryssning. Då är det klart man får komma in och ta över jammet liksom. Men det finns ju video på det här när jag sitter och spelar. Och vi kör filmar i varje kväll. Ja, Gerda står och filmar. Och så man ser verkligen på videon hur det står någon bakom mig och bara, det är Eric Singer till en kompis. Och jag sitter framför dem och bara, har ingen koll. Nej men jag hade inte riktigt sett hur han såg ut utan sminkningen liksom. Så jag känner inte igen honom. Men nu gör jag det. Jag kommer du ihåg åt i alla fall. Okej. Jag kommer ihåg när jag spelade cajon någon kväll. Vilken låt då körde de? Journey, va? Jag kommer inte ihåg. Det finns nog på video. Vi kan titta fram. Det finns jättemycket pinsamma videos för jag och Emily var också rätt förfriskade varje kväll när vi satt där och tog plats och jammade med gubbarna. Men var finns de här videoserna någonstans då? På våra hårddiskar. Inte på YouTube ännu. Men den här Eric Singer-videon har jag lagt upp på min Instagram i alla fall. Men den är ju en bit bakåt i historien nu. Men, jag tror ju att med hjälp utav en tidsresenär och väldigt, väldigt trevliga medlemmar i The Jam så tror jag att vi antingen precis har sett de här filmerna eller om ett ögonblick ser dem. Ja, men det tror jag med. Det tror jag nog vi kan lösa. Jaha. Du ska alltid ha så allt material, Bernt. Ja. Everybody! Men jag måste ändå bara en liten disclaimer. Alltså de här videorna, jag och Emily är jävligt sliriga. Alltså vi lever livet där och går loss liksom.
Men det var också som att vi hade så mycket flyt den kryssningen. Vi hamnade på så mycket äventyr. Ibland har jag och Gernika bara sådana moments där vi liksom har 0 planer en dag och så slutar det med att vi bara hamnar på världens äventyr. Liksom. Och det är oftast de bästa dagarna när vi liksom inte har några förväntningar och sådär. Och vi kände ju Dead Daisies som spelade på samma kryssning. Och när vi just stannade vid Bahamas så hade vi hade inga planer. Vi tog sovmorgon och vi käkade frukost där sent. Och de flesta hade lämnat båten, men vi träffade Daisies på frukosten. Och så sa de det, men häng med oss, typ så här. Så då gjorde vi det. Och då slutade det med att vi åkte med dem till Compass Point Studios. Där AC/DC's Back in Black är inspelad och Iron Maidens Power Slave. Så det var ju så här, va? Wow, Check på den listan också. Ja, det blev en sån riktig drömdag liksom. Jag kommer ihåg att vi badade där och vattnet var helt magiskt. Och att vara utanför en sån legendarisk studio. Jag bara tog av mig mina flip-flops och bara, jag måste gå barfota på den här heliga marken liksom. Det var verkligen en sån kul dag. Och sen när vi kom tillbaka, för vi var bland de sista tillbaka till båten också, tror jag. Då stötte vi ju faktiskt på Paul Stanley och hans son där. Ja, just det. Bara hejade, så vi snackade inte så med honom. Men det var ändå, vi gick liksom på samtidigt som honom där. Gud, jag kommer ihåg det som att vi bara såg dem på håll. Nej, men vi gick ju förbi honom och sa hej, typ. Ja, det gjorde vi säkert, men du vet, det var många intryck där. Men jag satt och tänkte här, då spelade ni i Thundermother på den tiden. Den här tiden, den låter ju som allting var väldigt bra vid den tiden. Hela bandgemenskapen också. Var den på topp? Att det där var här ni pikade eller? Alltså min och Gernikas gemenskap har alltid varit på topp. Och vi har, i den mån vi har kunnat, försökt att dra oss undan och vara bara hon och jag. Och den här Kiss-cruisen är ett exempel på det. För allting, vi gjorde allting tillsammans. Och då delade vi inte hans rum. Nej, men det var bara vi två liksom vid de här tillfällena. Jag vill också om jag frågar, vem var basisten? Är det hon som är tillbaka nu i Thundermother som var basist då? Nej, det var Sara. Sara var basist. Sara Pettersson. Det är hon som ser lite så här gammaldags rockig ut alltid. Kort hår. Jag vet. Jättekort hår. På dig. Nu vet jag. Jätterolig. Henne tycker vi om liksom. Det var mer att hon hittade lite vänner som hon drog iväg och hängde med sådär. Och Filippa var väldigt taggad på snorkel och sånt, så hon drog också iväg på egna äventyr, vilket gjorde att jag och Gernika vi var väldigt tacksamma för att vi... Men vi hade redan när vi var på Kiss Cruise hade vi ju så att vi gjorde allt i vår makt för att alla skulle känna sig liksom, att vi skulle ha en trevlig gemenskap. Alltså att vi jobbade, vi försökte verkligen. Men fick vi stunder själva som bara föll sig naturligt, där vi hade inte planerat någonting, men då var det som om det var ett mirakel. Alltså så, det var som en liten present vi fick där, för att vi har alltid haft det kul tillsammans och trivs tillsammans, och det har inte alltid varit det har varit mer dränerande när man ska då ha med en då där att göra. Så det har varit lite svårare, men man har gjort, för vi är ändå snälla människor och ingen har någonsin haft något intresse av att skapa utanförskap för någon, så att man har liksom gjort det lite på bekostnad av sitt eget välmående. För att bandet vart ju väldigt poppis då. Ni åkte ju på turné med Scorpions och allt det här, och det var i USA och så, och då trodde man ju att allting var bra, men jag tror så var det ju inte. Nej. Sen kom det ju det brutala som bara alla bara så, vad händer nu? Alla fans och sånt där, men samtidigt ska man vara ärlig, så för min del så var det väl inte så konstigt, för jag har väl alltid sett, för jag har följt Thundermother från början, att det har varit en persons soloprojekt, och det är hennes projekt då. Och jag bara misstänkte, och det är min egen teori, att blandar man sig in i det projektet och kanske ni kommer med egna låtar och sånt här, för det vart ju lite annorlunda på den sista skivan jag gjorde tillsammans. Det kom ju lite annorlunda musik. Det kanske inte föll på smak. Jag vet inte hur det är. Men det sprack,
Men då bildades det här andra istället då. Som ni presenterade på pressreleasen. Att det var en jobbig väg att vandra, men slutresultatet vart ju väldigt bra. Ja, nej, men vi mår väldigt mycket bättre nu. Sen måste jag tillägga att Sara, vi blev ju alltså vi känner oss lite lurade för att vi fick aldrig höra att det var någon soloprojekt. Vi fick höra att vi var ett band och det var de premisserna vi gick med på. Och vi har alltid bara varit intresserade av att ha ett band där alla delar lika på arbetsbördan och alla är lika delaktiga i beslut och i låtskrivning och allt det där. Och det är så vi har haft det i bandet. Men om du tittar retrospektivt tillbaka på det där, så har ju Thundermother varit massvis med olika. Det har ju flygit personer hit och dit. Men vi kände inte till det när vi joinade. Okay. Alltså när jag gick med i Thundermother, jag visste typ ingenting om Thundermother, mer än att mina gamla bandkollegor berättat att men det är som ett kvinnligt AC/DC och det var typ det jag visste. Och sen, alltså i och med att man är en hungrig musiker och det är svårt att få chanser, så då la jag ingen större tid i att göra research på vem är det jag ska börja jobba med, vad har den här för historia eller vad är hennes CV liksom, utan då var det mer så här, gud vad kul, ett nytt band, jag hoppar på det här tåget. Naiv och dum som man är. Och då fick man ju höra allt det där, att det är ett riktigt band och sånt. Men utåt sett så strålade det ju bandet en helt annan sak, att vi som fans som var där, det var ungefär att nu har Thundermother hittat sin grupp. Det var så det kändes. Det var så det kändes när jag såg er 2018, att shit, nu har det hänt någonting. Nu är det bra. Och det var därför det vart så här, wow, när ni ändå har haft en succé med Scorpions, allt det här som förband, och det har ju gått jättebra och man har sett bilder och publiken är med och sånt där. Och sen bara pang, boom, det tar slut. Det måste vara ett väldigt konstig känsla, som ni själva sa på pressreleasen, att det var en konstig känsla. Ja, men vi var lika chockade själva. Även om vi hade det som vi hade det, så har vi alltid tänkt, så vi har satt karriären först och vi har liksom, vi har gjort allt för det bandet och vi har jobbat stenhårt och vi har varit väldigt bra skådespelare. Vi har varit proffsiga och levererat en show oavsett om vi har gråtit 10 minuter innan vi går upp på scenen eller liksom sådär. Och för oss kom det här som en chock, för att vi trodde faktiskt verkligen att vi var ett band. På riktigt. För min egen del har jag ju mitt sätt att överleva en miljö som alltså åt upp mig inifrån. Det var att hela tiden, alltså jag är en tävlingsmänniska, så då vill jag bara vara jävligt bra på det jag gjorde. Så det var mitt sätt, och det innebär du sjunger röven av dig, du levererar en show, du utvecklas ständigt både sångmässigt och performancemässigt. Och när du är i bandsammanhang, då är det professionell. Då är det smiley faces, du säljer den här produkten. Och det gjorde vi jättebra. Men sen bakom stängda dörrar kunde man, precis som Emily säger, kunde man gråta och må piss. Det låter som min skilsmässa 2005. Ja, men alltså. Så alla varit jättechockade när vi sa, nej, vi ska skilja oss. För det var ingen som såg det att komma, för att de sista 8 åren så var det ju ett ansikte utåt. Medan det var bakom så var det inte bra på något sätt. Och det som kom ut där, det var som hon säger, att det var något positivt och vi mådde bättre båda två av det i sådana fall. Så jag tror det är så, om man liksom, ingen av oss vill ju må dåligt. Nej. Vi har mått dåligt så himla länge, så att nu var det vår chans att göra rätt och verkligen se till att vi är i ett sammanhang där vi trivs och få göra det vi tycker om och hitta tillbaka till alltså den här riktiga genuina glädjen för musiken igen. Och det kan jag stolt säga att jag i alla fall hittat med Emily och Mona, och att vi The Gems, jag ser så himla mycket fram emot vår framtid, liksom vad som kan hända och sådär. Allt det jag drömde om med Thundermother känns som att det ska vi kunna åstadkomma med The Gems och mycket mer. För att vi mår bra. Liksom. Det är verkligen skillnad nu. Alltså, det är dag och natt, vill jag bara säga. Och jag menar, jag tror våran platta visar på ganska mycket hur mycket vi faktiskt påverkade utvecklingen i Thundermothers sound. Det är något som har tagits ifrån oss nu. Vi har liksom raderats från Thundermothers historia i alla biografier och allting. Och det är väldigt tråkigt, för att
vi gjorde väldigt mycket för det bandet. Jaha. Och vi la ner väldigt mycket hårt arbete och Så vi har ju hjälpt till att bygga varumärket. Ja. Och vi är dessutom involverade på Thundermothers mest framgångsrika album, Heatwave och Black and Gold, som både jag och Emily fick slåss hårt för att försöka få in ett mer öppet, mer intressant sound liksom. Visst, det är väldigt AC/DC fortfarande, men det är, om man lyssnar på de 2 albumen som är mest framgångsrika, där är vi låtskrivare också. Jag skulle inte säga att det är AC/DC, inte för att vara elak, men jag tycker... Men du fattar vad jag menar. Jag skulle säga... ständigt skulle dra tillbaka till det soundet. Om liksom. jag säger så, jag skulle lägga mer ett större dråpslag och säga att det är lite mer Airborne. Ja, Som är en AC/DC-kopia rakt av, men Exakt, mycket och sämre. Airborne är ju bandet som vår före detta kollega baserade Thundermother på. Jaha. Och sen Oj insåg då. att det var AC/DC. Eller förstår du vad jag menar? Så pusselbitarna har hamnat liksom efteråt. Men vi har ju alltid sagt ett kvinnligt AC/DC för att det är ju såklart man jämför sig med de som faktiskt kom på grejen. Inte ytterligare en kopia, men Airborne är ju en av de inspirationskällorna. Den första inspirationskällan till bandet. Då innan vi kom med. Och sen vill jag bara lägga till att vi visste ju inte heller hur illa det var med de tidigare bandmedlemmarna. För vi fick inte lov att kontakt med tidigare bandmedlemmar. Så att det var först sommaren 2022 som jag pratade och lärde känna Georgia och fick höra att det jag själv gick igenom hade de gått igenom. Och då börjar man ju lägga på pusselbitarna på riktigt och bara fatta, holy shit, det här är så jävla mycket större än att det finns ett problem mellan henne och mig eller att det är svårt. Förstår du vad jag menar? Så det har varit en resa. Men det kom ju ut ett album då som ser ut som Destroyer, som Bernt har visat här flera gånger. Jag hade inte tänkt på det, för att jag hade haft blicken lite högre upp på den där bilden och så ser jag bara, titta, det är Destroyer-omslaget när vi på det. Hur menar du? Men titta där nere, det är berg här nere. Det är med klipper som sticker. Fan, ja det är det, säger jag då. För det hade inte jag tänkt på. Jag satt och tittade på er logga och allt det där är med i sådana. Sen har vi ju Double Platinum-tänket här också. Ja, det där är snyggt. Det där är jättesnyggt alltså. Ja, men vi har... Posten här bakom mig. Jag tyckte jag kände igen. Ja. Jo, men vi tycker ju liksom... men Kiss... det var väldigt inspirerande vad de har åstadkommit liksom. Och där har vi baksidan allting också. Kiss, hur de ser ut, jag vet inte, jag tycker allting är så jävla snyggt. Och jag ser ingen som heller tagit så här tydliga influenser som vi har gjort heller. Så då kändes det som att, varför inte liksom? Får jag, nu när jag fick en syl här i... Jag fick på en grej. För dels har vi pratat om att det bandet ni var med i förut inte riktigt var det som ni hade hoppats att det var. Ni har gått igenom en sorgprocess, vilket du tog upp på scen. Väldigt, väldigt tufft måste jag säga. Ett tufft tal. Med mycket, mycket känsla. Och jag bara tänkte att nu har det stockat sig halsen på mig också. Så pass mycket gick det ut. Och sen så tycker jag att grejen som ni gjorde, att på releasefesten har repat och kört alla låtarna, det är fortfarande en udda grej. Jag har ett band som jag känner till som har gjort det, och det är Sparks. 2 stycken farbröder från Los Angeles. De har gjort det 3 gånger när de kommit till Europa. Och sen fick de blodad tand, för de hade då gjort 21 album. Så de bokade en teater i London 21 dagar på raken. Och så bara kör de igenom alla. Så tipsen när jag gjort 21 låtar, eller 21 album så. Men, Wow. Men det som jag egentligen ville fråga. Peter Lemark, gammal, numera pensionerad musiker, hävdar han själv. Han gav ut sitt sista album 2016. Och det gjorde han enbart därför att David Bowie hade kommit ut med sin Black Star-platta innan. Och snart så kommer jag till vad jag är ute efter. Och då var både Bowie och även Peter Lemark var jättenoga med att, för de baserade på vinylalbum båda två,
Att A1 hörde ihop med A5 som hörde ihop med B1 som hörde ihop med B5 som, ja, så att det var en slags loop i det här. Men ni har gjort en annan grej. Ni har 15 plus 1 låtar som för mig är liksom bara, ja, de fick plats. Hur är tänket här? Har man, för ni har ju även ett vinylalbum. Hur är plattan uppbyggd? Är den uppbyggd på vinylalbumet eller på CD:n eller? Jag tror framförallt CD, för vi har nog tänkt liksom alla låtar i den följden de är liksom. Och jag menar, vi framförallt vill ju berätta en lång historia om vad vi gick igenom förra året. Ja. Så ordningen på låtarna är verkligen satta med omsorg. Och där tog vi inspiration lite från till exempel Beyoncé som har... Vilken platta är det hon har? Du har bättre koll på det, Gernika, än vad jag har. Jag tror det är Lemonade, men jag är inte helt hundra på vilken platta det är. För det är Mona som är det stora Beyoncé-fanet. Jaha, Ja. oj, där ser man. Men hon är en sån här riktig multitalang har jag börjat förstå. Mona, ja. För när hon gick med i Thundermother så var jag tvungen att youtuba vad hon hade gjort. Och det kom jävla mycket konstiga projekt hon hade varit med och spelat och sånt där. Och då förstod jag att, som jag sa till Bernt, att jag vet inte faskat om inte de har en bättre gitarrist än vad Thundermother har nu för tiden. Så att Det kan vi garantera, det har vi. Ja, det var det jag misstänkte. För att jag har förstått att det här är väldigt duktigt. Och sen var det Gibson som hade gjort en statement för henne. Det jag tänkte säga det, att hon har ju blivit Gibson-artist och hon är den första i Sverige. Europa tror jag det är faktiskt. Men Det är jättestort ju. Ja, alltså då snackar vi tjejer och killar. Ja. Alltså så. Det var du väldigt snabb att poängtera där på scenen. Men, Det är alla, hon är den första som har det. Folk är ofta sådär, men kvinnlig gitarrist, bla bla bla. Mona är svingrym oavsett fiffi liksom. Det var därför du poängterade att det är den första helt och hållet. Ja, för där har vi också en sån här tidig Kiss-koppling. Gibson och Pearl. Because Blue Want the Best. Ja, Det känns som en grisningar. Det är lite så här saker som man inte ens tänker på. Ja, men det har ju nog kanske mer bara blivit. Alltså jag har ju varit Pearl-artist sedan 2018 nu. Och det var liksom... Det var framförallt kanske inte just liksom Eric Singer som har dratt mig till Pearl. Men sen när Pearl-katalogen kom ut, så eftersom vi båda började på E så hamnade vi bredvid varann på artistsidan där. Och liksom, så att det känns som man har ständigt liksom förföljt Kiss på något vis. Nu vet du hur han ser ut då. Ja, nu vet jag. Ja, Nu vet jag det är verkligen. inga problem överhuvudtaget. Nej, nu skulle det inte vara några problem. Men det är de här kopplingarna hela tiden, antingen medvetna eller omedvetna. Och Mona tänkte jag på, eftersom Marco har ju lärt mig att när man går på Kiss-konsert, då står man på Genes sida. Alltid Genes sida, annars blir det fel. Och nu hamnade jag på Monas sida för jag tänkte att det måste väl vara så också. Och det som Men hon stod ju på Jeans sida. Ja, Ja. dels det. Ja. Men sen så är grejen att när hon väl kom fram till scenkanten, då växte hon. Var ju liksom 3 meter lång och så sitt gitarrego ovanpå det. Så jag var bara så här, wow. Ja, hon hade energi som attan där. Ja. Alltså hon verkade tuff men samtidigt väldigt ödmjuk, fick jag känslan av. Att det var inte så att här är jag, här är mest och sånt där. Det var väldigt, hon utstrålade ödmjukhet samtidigt när hon stod där framme. Så det var lite mäktigt. Så jag tänkte, vi måste väva in Mona i det här. Bara för att hon inte är med nu, så hon är ju en minst lika viktig del för Det är er. det verkligen. Alltså Mona är så jävla grym och jag känner mig så himla tacksam att jag får spela med både Emelie och Mona som är 2 svinbra musiker. Och precis som du säger, hon kan ta plats, hon äger scenen, hon ser ut som den coolaste gitarristen du någonsin har sett. Hon tar sitt instrument på allvar så hon övar, hon spelar väldigt sällan fel och sånt. Men hon är ödmjuk.
Alltså hon är inte jag diva och saknade sådär. superdräkten på henne. Ja, men det hon kommer. Ja, det kommer. Den håller på att sys upp nu, men vi var ju väldigt stressade där den 26 januari, så att hon glömde faktiskt sin tröja hemma. Men sen så det visade sig att det matchade ju ändå med Mia som hade på sig vår bandtröja. Men tanken var att hon skulle ha på sig sin svarta muggler-outfit som hör till den på skivomslaget. Men hon glömde den. Sorry. Alltså, hon ser rätt så het ut i den, kan man säga så. Ja. Så det hade varit häftigt att se det. Men det kanske hade blivit jobbigt för oss gamla gubbar och i våra hjärtan där och titta på sånt. Så det är bra. Det är bra att hon hade det hon hade. Vet ni om att Mona spelar med Ola Salo typ över 100 gig med honom? Nej. Jo, men det har någon sagt till mig. Ja, så att Mona är liksom... Hon hoppar ju bara in för att vara schysst mot oss. Precis som Emily blev trummis där back in the day. Mona lärde sig att spela bas för att hjälpa oss i Thundermother. Det här är så här, man kör musikrep 2 veckor heltid. Och då sitter en regissör och en koreograf där. Det var helt nytt för mig. Och så blev hon svinbra på bas. Liksom. Och sponsrad av Sandberg direkt och EBS. Liksom. Ja, och det är ju också en grej till att så här, vi har i Mona både en jättebra basist och en jättebra gitarrist. Så att hon kommer göra båda på våra studioalbum liksom. Vi behöver ingen mer. Det enda vi fick lära oss i studion, och det var väl för mig absolut jättenytt som inte spelar något sådär. Men det här med fingrarna, just att när man spelar in bas, det sliter på fingrarna på ett helt annat sätt än gitarren gör. Men då får man bara schemalägga de inspelningarna så att hon får vila lite, för gitarren blir hennes viloinstrument. Vilket också är... Är hon lite businesswoman också då, som hon lyckas få så här kontrakt hit och dit? Ja, gud. Ja. Hon är väldigt... Alltså hon jobbar hårt på liksom i alla aspekter. Hon är verkligen så här... Har hon en filmkarriär på G också, eller? Nej, det kan säkert komma. Hon är grym på teater. Jag skulle inte förvåna mig alls. Förstår Bernt vart jag är på väg, vem jag börjar likna det här vid? Det är Gene Simmons. Man är överallt. Det finns vissa andra basister vi kan snacka om här. Ja. Men då handlar det bara om att göra som ni har gjort nu, nämligen se till att hålla henne uppdaterad, älskad, omtyckt. Och sen då när man märker att det börjar att dra iväg någonstans, då är det bara liksom att dra åt kopplet. Ja. Annars så blir det ju som Gene Simmons 1984, 85, 86. Där han bara tänker att jag vet inte vem jag är. Jag har tagit av mig sminket, jag är ingen demon längre, jag har ingen aning vem jag är. Jag kanske är en arabisk skurk eller någonting. Eller jag kanske är en hermafrodit. Jag vet inte, jag provar allt. Men han har spelat advokat också i en film och där är han riktigt, riktigt grym. Han är så slisig. Vi får hoppas att hon inte går så långt. Nej. Jag bara berättar vad hon inte ska göra. Inte vår demon, jag tror att det är det som är fint med vår vänskap, att vi är alla väldigt business. Det är därför också Kiss är en väldigt stor inspiration. För att vi är alla seriösa med våra instrument, men också medvetna om business-sidan och har en massa intressen. Jag menar, många av de här sidoprojekten, det är ju Mona och Emily som har dem. Ni har ju både raggargrejen och jazzgrejen. Jaha, nu kommer det fram raggargrejer här. Ja, nej men alltså, vi har väl alltid varit, ja men i och jag är redan så det är därför jag lägger upp det här. Nej men det växer alltid fram projekt när man är i situationer där man kanske behöver fly lite ifrån. Till exempel då, alltså tidigare åren vi har turnerat. Då har det varit en jättestor hjälp att ha lite andra grejer vid sidan av som man kan döda några timmar i turnébussen med och så vidare. Och Gernika är en väldigt bra manager. Hon promotar så fort hon får möjlighet. Ja, det märkte vi här nu. Så att, vad är det för typ av raggarmusik då? Är det Harry Gaze eller är det Medusa? Ja, men det är mer ett Medusa-style. Oj! Vi heter Velinge Pussy Rockers. Och det är väl lite så här en liten... En gång till, vad sa du? Velinge Pussy Rockers.
Jaha, herregud. Ja, nej men Det det... tror jag aldrig vågar säga. Hemliga identitet. Du fick jag så här flashback till den här Love is blind här du. Ja, just det. Jag har tittat på det så att Jag med. Och det var det här sammandraget när det var en utav killarna sa när det var slut där, du har blivit pussy whipped. Och jag Ja, bara just undrar, det. vad händer då? Är det ett ultimat läge för en kille att bli det eller är det något elakt? Jag vet inte. Det är väl menat som något negativt då, att man, precis som man kan bli dick-whipped, alltså så att du är liksom styrs av den personen. Jaha, jag såg det som positivt här, men det kanske inte var så. Nej, men jag tror i vårat fall så vill väl mer lägga en så här lite kvinnlig vibe på bandnamnet. För det är väl lite den grejen vi ska ha, att vi tar ett Medusa-låtar och sen gör vi någon liten sorts tillbaka-kaka-låt av det. Jaha, okej. Ja, för de är ju väldigt annorlunda. Ja, vissa av dem kan ju vara lite... Men det där jazzprojektet, vad är det för något? Vad lirar ni för jazz då? JL Trio heter vi, Johansson Lindgren Trio. Det kom fram ur att vi tycker det är jättehärligt med jazz. Och framförallt liksom, alltså legenderna inom jazz är ju väldigt så här, men många av dem ganska gamla nu, de som lever. Och kollar man på liksom liveklipp på dem så sitter de ner på scenen helt stilla och alltså de har noll utstrålning. Utan i jazz är det ju bara det här nördiga kring musiken liksom. Ja, men de har en aura runt omkring sig. Ja, vi tyckte det var liksom en härlig kontrast till våra karriärer där det är så här, vi måste ha världens scenshow och liksom man måste alltid, och då tyckte vi det var kul. Men det är väldigt kul att klä ut sig då till såna här jazzgubbar istället och att bara samla energi lite av att nu giggar vi här. Man rör inte ens på huvudet utan man flyttar bara runt blicken liksom medan man spelar. Man gör av med minimalt med energi liksom. Har ni spelat på Fasching? Nej, men vi skulle vilja det. Jag ska söka fixa gig där. För jag tycker jag känner igen namnet där bara, så att jag har hört det någonstans. Nej, men det finns ju alltså alla jazzband, det har vi också gjort lite... Att de heter Trio. Det här är ju Spinal Tap-version av jazzband. Alltså vi är ju bara 2 i bandet, men vi heter ändå Trio. Liksom. Men det är ju så jävla skönt. Om det är sådana bandnamn. Man får hitta till om det blir Fasching där, så det måste man ju men det gör vi. Det är ju i Psycho-videon. Ja, de kikar fram i Psycho-videon, om ni har sett den. Är det där när ni ser så här jättegalna ut? Ja. Nu vi klätt ut oss till gubbar och så. Ja, men Gernika är ju manager då, så att det var första gången vi fick se. Men har du någon silverperuk då, eller sånt här? Var det vi har rosa peruker också i den. Det är lite så här, vi växlar mellan 3 olika det var en otäck video, så det var otäckt. Så jag får när vi håller på att dra Kiss-referenser till höger och vänster här. Får jag vara så fräck och avslöja, Emily, vilken stad du kommer ifrån? Ja. Och att det finns en Kiss-koppling.
med din. Ja, men gör det. Falköping. Mm. Inte bara att ni har ett osteri, utan ni har även Alexander Johansson. Och Alexander Johansson i den här podden och bland våra tittare och lyssnare. Vi vet vem du är, Alexander. Och jag tyckte att det var så himla coolt att bland alla Kiss-referenser som vi har försökt att plocka fram så kom det och bjöd på det här, Emily. Falköping. Eller hur? Kiss-staden deluxe. Nej, men alltså det minns ju jag att han har haft utställningar som han har gått på. Alltså någon gång i Falköping och någon gång har han haft det i Skara också. Och det har ju varit jättehäftigt att se liksom. Men då ska jag fråga, har ni någon sån här Kiss-mörs hemma överhuvudtaget? Eller har ni vinyler som ni har köpt? Men här har vi ju Kiss Cruise. Ja, det är t-shirt. Det är Kiss Cruise t-shirten. Gerda, du har på dig någon också. Men den här är faktiskt från Gina Tricot, så jag tar bara på mig den här idag. Men jag har, nu tar jag loss den här dyra kameran, ska jag visa. Men har Gina Tricot t-shirtar med Kiss? Jaha. Tydligen. Den har jag här. Oj. Inspiration. Och det roliga är ju att folk har ju förstått att i alla fall jag och Emily uppskattar Kiss väldigt mycket. Så jag har ju fått så här tyska Kiss-tidningar med post. Den posten var i en sån. Men jag kan inte läsa tyska, så att den ligger här. Och jag har... Den här måste jag... Men jag har lite vinyler uppsatt. Så här. Men ja, nej, men det är lite Kiss. Ja. Okej. Jag har också Kiss-sänglakan. Som är kvar sedan tonåren, faktiskt. Men vilket motiv är det på dem då? Det är det här motivet, jag vet inte vad det heter, men det är när de är på stan i Dress to Kill. kostymer liksom. Ja, Dress to Kill. Det har jag också. När jag får gäster så brukar de få det. Ja, men det är samma här, för det är sånt så att de kan verkligen säga, vad frikig du är ju konstig. Ja, jag är konstig. Så då får de alltid sova i det. Ja. Så det är bra. Men om vi tittar på er skiva här, så har jag ju hittat så här lite låtar som Domino. Den har ju Kiss spelat in, men er låter inte som Kiss-låt. Nej, precis. Nej. Can't stop, won't stop, falling apart. Pointless, reckless, it's breaking my heart. Play hard, chasing the fame. Wasted, wicked, throw it down the drain. Whoa, fake like Hollywood. Whoa. Popping champagne like you already know. Falling like a domino. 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 Men den har ju lite åt det hållet i alla fall, tycker jag. Lite uppkäftigt och sånt här. Men det gillar vi ju. Vad handlar eran Domino om då? Men den handlar väl mycket om att så här, ja, men tänker lite att man står på bryggan och ser ett skepp segla iväg och långsamt sjunka. Vasaskeppet. Nej, Ja, men typ lite. det kommer inte så långt. Nej, men att ja, men det är väl det, att stå vid sidan av och se någon sänka sitt skepp eller bara se någonting gå åt skogen liksom, och man det är väl en av våra lite argare låtar. Ja. Alltså, vi var ju tvungna att få ut alla de här känslorna och irritation och frustration och för oss, just Domino är ju just där folk som tar ut vinsten i förtid och alltid är bäst och alltid vinner, och vad de än säger så är det alltid, de är alltid bäst och på topp liksom. Och för oss som är då lite mer vi tycker om att vi snackar inte så mycket, utan vi är mer så här, vi levererar, vi är mer den typen. Så då är vår låt att vara lite så här, ja. Ni förlorar allting här till 1, 2, 3. Ni kör alltså med det klassiska Kaddish. Det är vad det handlar om helt enkelt. Men sen finns det en låt till som är lite halvt Kiss-titlar. Silver Tongue. Och då finns det ju, är det Paul som har skrivit en Silver Spoon? Som han har gjort.
Han har gjort en sån låt till, Silver Spoon, men nu pratar om tungan istället. I can't take it, you can't fake it. I'm getting tired of the things that you say. I smell bullshit, it's a hard hit. It's getting hard again, I look the other way. Don't look back, I hear you calling, you're attached. And keep on falling, I keep walking, you keep talking. Just keep on talking, just keep on talking, just keep on talking. Sell the tongue, don't say it, sell the tongue. They can't take it, sell the tongue. I don't get it, keep it to yourself and don't forget about it. Sell the tongue, sell the tongue, sell the tongue. Och den var väl också lite elak, har jag för mig, den låten. Ja, den är väl lite, den hör också till arga partiet. Ja, på för det sa skivan. ni på när ni spelade, nu är det arga låtar. Ja, precis. Och nu kommer det åt, nu blir det snälla låtar och sånt här. Och sen vart det här energiska låtar på slutet igen då. Ja, precis. Nej, men ni vet det här talesättet, tala i silver, tiga i guld. Ja. Lite baseras på det liksom att, ja. Och sen hittade jag en till låt. Nu är det så att nu har inte den en Kiss-titel, men den heter Force of Nature. Jag har för mig, nu kan inte jag lyssna på det, men jag har för mig att det är den låten som är väldigt snabb och det spelas hit och dit. Och vi presenterade den. Ja, det är en låt som bara rullar på. Vi vet inte vad som händer och vi är vilda och sånt här. Och då fick jag så här koppling till Kiss No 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 från Crazy Nights-skivan. Den är likadan och det är en sån här låt. Antingen hatar man den eller så älskar man den. Så att den delar många Kiss-fans. Vad gillar man den låten? För live så är den väl rätt så rolig. Men på skivan så är den så här, nu säger inte jag att eran låt är dålig på det sättet. Force of nature running wild. And now we'll embrace our flaws and crack through men with gold. As he was ahead of us on the long and bumpy road. I speak the language of the rebels of tomorrow. I live, I do, I feel, I am. We're born in fire, rebels united, bound by blood and noise. We're born in fire, misfits united, one heart, one pulse. Den är ju en utstickare på plattan och ja, men det kanske är en sån man antingen älskar eller hatar. Vi älskar den ju väldigt mycket. Men Det är vår kanske inte- superhjältelåt. Ja, men lite så. Ja. You struck gold, Marco. Det var ju... Men det var liksom en låt vi fick, men som vi bara gick loss kreativt med. Men ett sånt exempel på där vi kände oss fria och där vi bara hade kul. Och ut ur det så kom en skitbra låt liksom. Månen slänger in ett tvåstämmigt jazzgitarrsolo liksom. Och vi har en massa markeringar och det är ju en av de absolut roligaste låtarna att spela, tycker jag. För att den har varit, jag tror den har varit utmanande för oss alla och väldigt utvecklande liksom. Den är så snabb. Alltså det är liksom, ja, nej men det är en rolig utmaning och vi tänkte ju faktiskt väldigt mycket på live när vi skrev många av låtarna, att vi vill ju att det ska vara låtar som funkar live. Och när man väl står där och kör live så tycker jag i alla fall om snabba låtar. Så då var det viktigt att ha sådana också. Ja, det behöver man alltid. Party liksom. Ja, det. Men vem är det som annars har skrivit de flesta låtarna på albumet? För jag vet inte hur på Thundermother-tiden, hur inblandade fick ni vara då i skrivandet? I Thundermother skrev vi allting tillsammans. Alltså från Heatwave och Black, alltså de 2 sista albumen skrev vi tillsammans. Så att det är bara
det är det här Emily syftar på, till att vi håller på att tas bort för att alltså vi har ju fått det skickat till oss och så vidare att en somnig person försöker få det att verka som att hon har gjort allting, men det är inte sant. Och även de största låtarna före vår tid är skrivna av andra människor till större delen, så jag skulle säga att det bästa materialet är alltid skrivet i grupp. Sådär. Så Heatwave och Black and Gold är vi superstolta över att vi har varit involverade i, med tanke på vilken framgång det faktiskt var. Och det gav oss ju självförtroende som låtskrivare också. Det är bara irriterande att man måste sitta på intervjuer och liksom proklamera sig själv som låtskrivare när man inte känner sig bekväm med det egentligen. Men tyvärr så måste man ju det, för att det är så många som tror att vi aldrig gjorde någonting. Men om man lyssnar till de första skivorna och jämför, då kan man också höra på språket och sådär. Och melodispråket och allting. Det får Conny känner ni kanske? Nej. Eller? Nej. Han sa det till mig i alla fall efter Heatwave-skivan. Han bara, har du varit involverad med melodierna? Eller bara, ja, men vi har gjort det här tillsammans liksom. Så det var ändå kul att folk kan snappa upp det. Men liksom, då måste jag bara säga så här, att då har du ju varit väldigt duktig på att framhäva sig själv, Filippa, på det sättet. Om ni ändå har varit en grupp i studion och ni har skrivit låtar tillsammans, då var det en väldigt konstig bild utanför det. För då skulle man ju mer sagt att det här är en grupp, och de spåren går ju inte att ta ut från historien. Du kan skriva om det, men det kommer ju alltid synas på det material som kommer sen. Det är lite så, men då förstår jag att man blir väldigt besviken. Det förstår jag på det sättet att usch. Ja. Men om man nu är journalist och inte har bekymrat sig med att ens ta fram inneviket och konstaterat att det här, och nu pekar jag för er som lyssnar istället för tittar, här står det vilka som har skrivit låtarna. Det här går ju aldrig att ta bort. Det här finns med på varenda skiva som har gjorts med Thunder Mother. Nu råkar det här vara er skiva, men principen är densamma. Är du journalist så ska du åtminstone orka ta fram texthäftet om du har fått den fysiskt. Men du har ett problem där, Bernt, att vi lever i Spotify och streamingtjänsten. Ja, då finns det inget häfte att titta på. Nej, då måste du klicka på varje låt och se upp hos vilka som har skrivit och hur många gör det egentligen. Men jag säger att då blir det ju med det här uttalandet att om någon framhäver sig själv och man har det sättet att säga, då tror du ju på det. Ja, men fortfarande så är det på det viset att då är du inte, anser jag, tillräckligt seriös journalist, för du har inte läst på. Ja, jag menar fansen. Ja, om du ska träffa ett band, hej tjejer, då måste du vara påläst. Du måste kunna, inte kanske bevisa, men åtminstone vara så intresserad av bandet att vi har, som vi har nu, vi har ju ett samtal. Det är så som Let Me Know-podden är uppbyggd. Den är uppbyggd på samtal. Vi pratar om ett gemensamt ämne. Det råkade vara Kiss och er. Men om man som journalist inte ens kan få till ett samtal, då tycker jag att då är man inte så himla bra journalist. För övrigt så är texthäftet Hur skulle ni beskriva er första skiva? Om vi säger några ord där. När ska marknadsföra? Hur beskriver ni den? Ja, men så här, alltså, jag tycker väl, du frågade just hur vi har skrivit den här plattan, och den har vi verkligen skrivit tillsammans. Även om vissa av låtarna kanske har varit någon av oss kommer med en idé, vi har alltid slutfört låtarna tillsammans liksom. Så den här liksom skivan är väldigt mycket så här gemenskap för mig, eller teamwork, eller liksom som det ska vara. Ja, men det är liksom, jag vet inte exakt vilket ord jag ska välja där, men typ kärlek kanske. Alltså den är verkligen gjord med kärlek och av kärlek liksom. Systerskap skulle jag säga. Ja. Alltså jag tycker den är en stark skiva som handlar om att inte ge upp liksom, att man styrka, systerskap och hopp liksom. För det är en hoppfull skiva, för att
under allt negativt som vi har gått igenom och alla negativa känslor vi har haft så har vi aldrig förlorat hoppet och vi har hela tiden blickat framåt och liksom tagit oss igenom den gråtstunden vi kan ha haft och ändå i samma stund börjat tänka på hur kan vi liksom använda det här till någonting positivt. Förstår ni vad jag menar? Liksom, okej, nu är vi jätteledsna, då skriver vi skriver av oss så går vi vidare. Men vi har hela tiden liksom, haft hoppet om att det kommer bli bättre. Det är en ny dag imorgon liksom. Det låter ju skitlökigt men jag känner att det är en hoppfull skiva. Och att de flesta människorna kan relatera till allt vi skriver om för att ja, vi har gått igenom en sak men den är ju ändå väldigt allmän. Alla går igenom tuffa tider. Det är inget unikt för oss. Och då kan det vara skönt att veta att det finns på det här albumet arga låtar, sorgsna låtar och sen även de här låtarna som får igång peppen och glädjen i livet igen. Så det var flera ord där. Sorry, det var någon... Om jag skulle sätta ett titel på det och ta från Kiss-skivorna som finns, som de Kiss själva har gjort, då skulle jag nog säga att det här är ett revenge. Det är albumet. Att det är er återkomst. Ni visar var skåpet står. Ni kan. Och det är inte det här att man har blivit nerplockad och baktalad och allt möjligt. Här står ni och ni har gått igenom det mycket, mycket starkare och gjort ett fruktansvärt bra skiva. Tack Då är det bara att ta åt sig och vara stolt över det. Och man kan mycket mer än vad man tror. Ja, Det verkligen. är det. Och det är därför jag tycker att Phoenix är den perfekta titeln på det här albumet. Liksom. För den symboliserar verkligen precis det. Ja, att man återuppstår igen. Jag gillar bara inte ordet revenge. Jag vet att det är så här Kiss. Men tänker hellre Dynasty för då vi bygger något nytt här. Vi bygger en ny liksom. Nej. Det återkommer du till efter 21 album. Då kan du säga Dynasty. Jag känner att vi börjar med något. Jag har när folk säger att det här är så revenge. Jag bara i mitt huvud jag har aldrig ens tänkt tanken på revenge. Men det behöver inte vara negativt. Det kan vara att det är en revenge för dig själv på det sättet att du visar dig själv att jag kan stå på egna ben. Det betyder inte att man behöver vara hämndfull mot någon annan. Det är att du visar dig själv att jag kan det här också. Ja. Jag tror på mig, jag kan. Och det är jätteviktigt att man som tjej vågar ta för sig, som ni själva har sagt också, att det är en tuff marknad. Man blir ofta så här, du är tjej, du får vänta. Man kan ta för sig och ni har varit jätteduktiga från första början. Jag har sett det så har ni varit duktiga. Så jag har ju sett det flera gånger, till och med på Mosebacke där i Releaseport. Och då hade du en Rock'n'Roll Over-t-shirt på dig. Det hade jag. Och jag ville faktiskt berätta om den, för då fick jag den av Jan. Ja, det vet jag. Han skröt så mycket om det. Så tack Jan, den har jag än idag. Det sa jag till honom nu senast vi sågs på Sabaton Cruise. Eller det var på releasefesten. Men att den använder jag. Och jag får alltid komplimanger när jag har på med den tröjan. Ja, men den kommer jag aldrig liksom göra mig av med. Den är favorit. Ja, ni hade ju hjälp av dem, Raja och Jan, på merchandise-försäljningen där, såg vi. Så det var lite häftigt. Fast de gav ju det här lilla extra. De såg ju till att såna här tokiga människor som jag fick en autograferad Gems-skiva. Det hade jag aldrig fått annars, som jag hade stått och väntat. Eller så hade jag fått det ändå för att ni är så förbaskat trevliga. Det vet ju inte jag. Eller om ni hade testat bara så här, vi skriver inga autografer. Nej, vi helst signa grejer, det är inga problem. All right, then I've got two relatively new bands. This one being absolutely new band. Swedish female metal trio called the Gems. Phoenix is the title of this album, as we've got these three ladies here rising up from the ashes of Thunder Mother. So unfortunately some bad blood went down with that band. They were fired from the group and they decided to form their own group, calling it the Gems. So we get the vocalist, the guitarist who also covers bass duties, and drummer, all from Thunder Mother, coming over here. And I have to say, of the two projects, Thunder Mother and now this, I like this better. This is almost like one of those weird things where I could see this band blowing up and doing really well. And sometimes you think, how could they, do better, build upon something like Thunder Mother that came out of the gate and was really amazing. But I'm really, really digging the Gems. So in a weird way, it's
I'm almost happy that those shenanigans went down and they got terminated in order to create this. I think there is far more interest and excitement on this album than on the past Thunder Mother album. All right. Ja, ska vi börja tacka för det så att vi får gå och njuta av söndagen här nu med strålande energi och alltihopa? Ja, gud, det var jättetrevligt. Verkligen. Med här. Tack för Det att vi var fick roligt att ha träffa. med er. Ja. Och tack, säger jag bara, för det är vi som ska tacka. Vi tackar för att vi fick fråga alla våra nördiga frågor. Och sen så får vi tacka för att det finns ju andra som sen ser den här podden. Era fans, Kiss-fans. Och på något sätt så kanske vi sår ett frö att inte bara streama den här utan man faktiskt köper den. Så att ni får in kulor, för ni behöver ju pengar. Ni lever ju på Spotify-pengar. Förlåt, vad sa du? Men tjänar man inte grymma pengar på stream? Jag har för mig att man gjorde det. Eller så gjorde man det inte. Jag vet inte. Jag har svårt att köpa vinyl nu för Den här skivan som jag har köpt på bandets eget merchbord. Jag menar, det kanske räcker till en halv kopp kaffe i alla fall, om man har tur. Ja. Om jag hade spelat den här, vad hade ni fått då? En 25-öring eller? Ja, det är någonting sånt där. Och så Det kommer se en spänn från skivorna, men det är alltså så, det går ju mot att betala av skivbolaget. Ja. Men kommer ni spela förresten nu innan vi avslutar här några spelningar här i Sverige och kvar i sådana fall? Vi har ju Helsingborg bokat, Tivoli, 13 april. Resten är liksom under... När kommer den här podden ut? Snart. Vad är snart? Är det imorgon eller är det om en vecka? Nej, den här kommer faktiskt ut. Nu måste vi titta här i planeringsschemat. Marco, the producer. Att det är så mycket i den här listan så att det är mycket klart också. Den har jag för mig instoppad till den 24. Den 23 februari. Då borde vi kunna... Sweden Rock var ute i alla fall. Jaha, ska ni oj! Vi ska spela på Sweden Rock 6 på nationaldagen, så vi får väl öva in nationallåten då. Där ser man. Oha. Jag såg att ert före detta band gjorde reklam att hon tyckte det var så himla bra att spela på Sweden Rock. Ja, men det är ju jättekul. Yes. Ja. Har de gjort reklam för Sweden Rock i år? Nej, de har gjort ungefär att det var väldigt kul att spela på Sweden Rock. Och då gjorde jag den här kopplingen. Jaha, ska de spela där snart då? Att det kommer någon så här... Man kan ju titta lite bakom meddelandet. Vad menar man med det? Och så man helt plötsligt tackar Sweden Rock att det var så bra att spela där. Du menar att man fiskar? Ja, man fiskar. Man vill bli, antingen har man blivit inbjuden eller så fiskar man på att bli inbjuden. Jag vet inte. De brukar väl inte boka samma band år efter år? För alltså, då måste du heta Motorhead eller Saxon, så då blir det bjuden. Ja, men precis. Ja, inte alla. Så att de spelade ju där förra året, så att det hade ju varit märkligt om de ska spela där i år igen, men ja, då får vi se. Nej, men de har nog bokat er och det blir bra så, tror jag. Bara att vara det här gänget som ni är, så är det så lätt att övertyga var skåpet ska stå. Det är inte ens svårt. Ja. Tack. Så att, alltså det betyder jättemycket, så sjukt mycket tack. Ja, verkligen. Ja. Ska vi avsluta det här, Bernt, och säga hej då allihop? Och ni också då, att vi tackar er, och så får ni ha en trevlig söndag här nu då. Men ni Jag ville stanna kvar en timme till och prata Kiss. Nej, Bernt, nu är det slut. Vi kommer gärna tillbaka. Ja, men jag har gjort ett nytt omslag som ni har snott någon idé från någonting. Så då är vi tillbaka. Jag heter inspirerad. Vi kan alltid komma och prata business och prata biologi. Herregud, det är så här ekonomipodd. Ja. Så kan hon visa lite Excel-ark och sånt. Det har vi har ju liksom en slags avknoppning på den här Kiss-podden. Vi gör helt enkelt en hårdrocksekonomipodd där vi tipsar om hur man gör. Nej, nu rullar vi vidare. Ja. Hej då. Nej, hej då. Here's a brand new group, the Gems, which these three ladies were actually in Thunder Mother, and when they left that group and formed this group here, this is their debut album, and this is just some good straight up rock and roll with some killer shred guitar on it.